blev evakuerade därifrån alltså. Jag fattar. Det måste ha varit Salthamn civilförsvar som ordnade det. Om du har deras adresser, leta igenom husen och försök hitta några dokument eller något. De får inte vara döda. Det får... Fan! Okej, vi hörs sen. Vi är manuskjutet i flera minuter. Jag försöker få tag på Peter och se om försvaret har kontaktat honom. Men jag har evakueringsplanen hemma. Så ring mig så fort du hör det här. Anita lät helt panikslagen på svaren, eller hur? Hon får ju aldrig panik. Klarade mig. Jag är i skyddsrummet nu. Herregud. Det är så hemskt. Vi kommer inte hitta dem. Eller hur?
hitta du lösenordet i datorn i skyddsrummet. Vi försöker med det då. Jag måste få veta.
Där är du ju. Skönt att du lever. Nu kollar vi den här datorn. Så Salthamn civilförsvar kontaktade alltså armén, som bad dem samla alla vid Saltvallen. Det är idrottsplatsen. Den ligger jättenära. All right. Fortsätt du. Jag har fortfarande så jäkla ont i benet. Det var tufft nog att cykla hit. Jag stannar och stöttar dig härifrån. Men vet du, vi kommer fortsätta kämpa, du och jag. Det hade Anita gjort. Fortsätt du. Jag har fortfarande så jäkla ont i benet. Det var tufft nog att cykla hit. Jag stannar och stöttar dig härifrån. Men vet du, vi kommer fortsätta kämpa, du och jag. Det hade Anita gjort.